Det är staden Ofo. Ja. Ska du höra det? Att nu har klockan nog blivit på. Så ska vi ner. Jag tar banan ner. Du flyr ner. Du ska få luften av vingarna för sista gången. Det ska jag. Jo, det ska du. Så går du ta dig fem rök på vapen. Det är ju inte sunt det här. Hur man följs det? Det vänar. Det är tryggt. Travel the world and the seven seas.